Jag blickar ut, ut från vårt hus. Regnbågen leder mot... Håll tyst! En dröm som blir sann. Nu kryper du igen, unge! När jag blir fri. Jag kan inte sticka! Det enda syskonen Willoughby önskade sig var en normal familj. Men deras kärleksfulla föräldrar hade ingen kärlek över till barnen. Hej mamma. De är obehagliga. Barnaby, nej, ni får inte. Våra föräldrar är värdelösa. Men tänk vad grym vår familj skulle bli om de försvann. Hur menar du att vi ska bli av med två opolitiska vuxna? Titta! Nej, inte där. Där! Det var därför som syskonen Willoughby... Vi ska planera ett livsfarligt äventyr. ...ville skicka sina föräldrar på en resa som var livsfarlig. Förskräckligt! Brutalt! Vad står det där? Se världen! Och vet du vad? Barn är inte tillåtna! Mot äventyr! Äntligen! Vi är fria! Halloj! Farlig främling! Jag är er barnflicka! Jag lagar, städar, sjunger! Va? Så du sjunger? Ja! Barnväktarna! Vi har fått rapporter om föräldralösa barn. Hörrni, kom nu! Så länge de tror att ni är föräldralösa kommer de fortsätta leta. Vi måste hålla ihop. Vi ska hitta en ny familj. Yeah, nice. We're gonna be alright. Min uppgift är att sköta om er alla. Yeah! Allt jag vill ha var en grym familj. Du har en grym familj. De behöver dig och du behöver dem. En godisfabrik. Ja, livet smakar underbart sött om man får dela det med någon man mött. Vad matar du henne med?